Hei og velkommen tilbake. Det er jeg som er Nick Agriam. Neste avsnitt i Matte 2C heter Topp 3 engelsatsen og transversalsatsen. Efter likformighet då. Det har någonting att göra med likformighet egentligen. Det är under del avsnittet likformighet. Men vi kan börja med att definiera några av dem. Begrepp eller ordet som ni ser här. Transversal, alltså vi ska prata om topptriangel, transversalsatsen, topptriangelsatsen, transversalsatsen. Så det är lika bra att definiera dem. Transversal, en litterär bok. En transversal är en rät linje som skär två eller flera linjer. Ni har många två eller flera linjer, hör ni den, så får ni en transversal. Parallell transversal, en transversal som är parallell med en sida i en triangel, kallas parallell transversal. Okay. Så till exempel den här nu då, som jag pekar nu, DE är en transversal, parallell transversal, den är parallell på AB-linjen AB. Okay. Topptriangelsatsen säger så här. En parallell transversal skapar en topptriangel. En parallell transversal skapar en topptriangel som är likformig med hela triangeln. Tappade där i början. Det vill säga, hur vet vi att de är likformiga då? Som jag tar den där stor triangel. Så. Då har vi A där. B, C. Vi har den lilla triangel då. Så har vi D, C, E. Hur vet vi att de är likformiga? Jo, de är likformiga om de har två vinklar som är lika stora. Så till exempel den här sidan är lika stor som den här sidan. De är gemensam med varandra. Och sen ni har lärt kanske att vinkel D där är lika stor som vinkel A. Varför det? Den heter likbelägna vinklar. Alltså vinkel A är lika med vinkel D. Den heter likbelagna vinklar. Då har vi hittat två som är lika. Så att om jag kallar den till A, B, C och sen D, E, F så blir det A dividerat med D är lika med B dividerat med E är lika med C dividerat med F. Eller tvärtom. Alltså D dividerat med A, det går bra också. E dividerat med B är lika med F dividerat med C. Det går bra också att göra så. Okej. Transversalsatsen då. Transversalsatsen, en parallell transversal delar två sidor i en triangel i samma förhållande. Det vill säga om jag kallar den här för A, B, C, D. Det vill säga AB är lika med C, D. Det är den som säger transversalsatsen. Vi ska bevisa det också. Okej, vi kan börja med att rita en 2, inte en. Två trianglar, en stor och en liten. Så att det här är A, B, C och sen vi har C, D, E. Och som ni säger, som vi har påvisat redan här i början här.
at den måste vara likformiga, så vi behöver inte bevisa den nu igen. De ska vara likformiga nu då. Så att den här sida, AC, ska vara A plus B. Och sen BC ska vara C plus D. Och sen CD ska vara A. Och sen CE ska vara C. A, C. Så att en liten topptriangelsats eller likformighet ser så här. A plus B dividerat med A är lika med C plus D dividerat med C. Det går bra också att göra tvärtom, men det blir ännu mycket krångligare därför ni måste ta hand om två termers nämnaren. Så det är lika bra att så enkelt som möjligt ni har enkla nämnare. Och så kan man sätta isär enligt lagen i addition av bråktal, så har vi B dividerat med A. Lika med C dividerat med C plus D dividerat med C. Så den här är 1 och sen B dividerat, det här är 1. Lika med, det här är också 1. D, C. Så att den här blir 0. Om vi subtraherar båda led med 1 så har vi 0. Så har vi B dividerat med A är lika med D dividerat med C som är. Samma sak att säga A dividerat med B är lika med C dividerat med D. Vi får exakt samma resultat då om vi pratar om siffrorna. Vill ni multiplicera först med A så det går bra också. Så får vi den här är 1, så har vi B är lika med. Och sen multiplicerar vi också med C, båda led. Så har vi BC är lika med AD. Där är 1. Och dividerar vi om vi vill ha, och dividerar vi båda led med D och B. Så har vi vänstra led blir CD som vi har påvisat innan här. Och sen har vi AB. A. Ska vi ta några exempel nu då? Vi beräknar längden av parallelltransversalen DE. Alltså den här ska vi träffa. Ja, just det. Innan jag börjar. Topptriangelsatsen är lite mer flexibelt än transversalsatsen. Transversalsatsen kan ni använda bara om ni ska inte räkna här. Om ni räknar inte den här sträckan eller längder, dessa längder D och AB, så kan ni använda transversalsatsen. Men om ni ska räkna DE och AB, och då måste ni använda topptriangelsatsen. I vilket fall kan ni använda topptriangelsatsen? Inte tvärtom. Okej? Okay? Så vi letar efter X, alltså DE, dividerat med 96. Det måste vara lika med, vi började med liten då, så 119. Dividerat med 119 plus 49. Alltså den stor triangel. Så liten triangel, stor triangel. Om vi multiplicerar 96 båda led. Så har vi x är lika med. Den här blir 1. Så har vi 119 multiplicerat med 96. Dividerat med 119 plus 49. Vad det ger oss? Vad kan den ge oss? 119 multiplicerat med 96 dividerat med 119 plus 49. Så har vi 68 fick vi. 68 centimeter.
Ita nästa. Beräkna längden CE, alltså den här I, ska vi räkna. De är parallella, likformiga på grund av de här. Varför ser jag kontroll det igen? Som vi har sagt, vi kan använda topptriangelsatsen eller transversalsatsen. Så ska vi titta först med topptriangel. Jag ska läsa den på två sätt. Topptriangelsatsen. Då kan man göra så här. I dividerat med I plus 20. Alltså den här längden, den stora triangeln, är lika med 24 dividerat med 24 plus 30. Liten triangel dividerat med stor triangel är lika med liten triangel dividerat med stor triangel. Så att om vi multiplicerar båda led med I plus 20. Så att bli av med I plus 20 där. Så kan man ha I är lika med 24I plus, vad blir det? 48, 480, dividerat med 54. Om vi multiplicerar med 54 båda led, så får vi 54I är lika med 24i, är där med 480. Subtraherar vi båda led med 24i, minus 24i, så har jag skriver här uppe nu, så har jag 30i, är lika med 480. Dividerar jag det med 30, dividerar jag med 30, så att jag har i är lika med 48 dividerat med 3 är 16 centimeter. Är det? Jo, 16 centimeter. Hur ska man använda transversalsatsen då? Då kan man använda genom att säga att I dividerat med 20 är lika med 24 dividerat med 30. Enligt topptriangelsatsen. Där är vi. Där är topptriangelsatsen. Så att om vi tar multiplicerar med 20, multiplicerar med 20, så I är lika med. Om vi 24 multiplicerar med, om vi förkortar 20 med 10 så har vi 2. Och 30 med 10 så får vi 3. I är lika med 24 dividerat med 3. 8 gånger 2 är 16 centimeter. Så när det gäller transversalsatsen är mycket, mycket enklare att använda. Men topptriangeln är mer flexibelt än transversalsatsen. Så lycka till! Igen, jag ska lösa, eller jag har löst de flesta redan. Men jag hoppas att du ska lära dig också lite mer. Och genom att göra det själv, inte bara att kolla på videogenomgångarna.